I Bräkne-Hoby finns ett separat fjärrvärmenät som matas från en värmeanläggning placerad i ortens industriområde. Bränslet består huvudsakligen av träflis och bark som med hjälp av en lastare transporteras in på en betongplatta i marknivå. Härifrån går bränslet via skrapor och transportörer direkt in till biopannan och förbränns. På senare år har värmeanläggningen även försetts med en pelletspanna som i första hand används under låglastperioden på sommaren men också vid topplast på vintern. Totalt producerar värmeanläggningen i Bräkne-Hoby cirka 20 miljoner kilowattimmar per år. Detta motsvarar värmebehovet för ungefär 1000 villor.